Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Vi kör en till reaktionsvideo på utrycknings situationer så att säga. Idag så ska vi sitta i en ambulans som kör genom Bollnäs. Själva utryckningsfilmen kommer att sluta lite tvärt, och det är väl antagligen för att de inte ska, så att säga, eller man ska kunna bibehålla sekretessen för patienten, och det tycker jag är skitbra. Men jag tycker att vi kör igång helt enkelt, så får vi se hur det här går. Som sagt, vi sitter i en ambulans, den ser rätt så stor ut. Och så då. Och jag tror faktiskt att man har skeva, de här stora skeva ambulanserna i, ja, lite mer norrut så där. Blåljussirenen är ju på som sagt. Men det är inte så där jättemycket trafik än så länge. Och det är ju rätt så bra, så då kan de ju blåsa på. Och de åker från sjukhusområdet, verkar som, så de har ju ingen patient tillbaka, och jag tror inte de skulle filma då heller. Jag vet dock inte vilken tid på dagen det är, men det är rätt så lugnt i alla fall. Här är en rondell, och titta här. Nu ska jag se. Här till vänster så ser vi den här vita bilen. Han hör, han ser antagligen, rätt hör i alla fall långt innan att ambulansen kommer. Och gör som man ska göra helt enkelt. Och han har ju korsningssirener på också, så det är bra som man hörs. Trafikanterna reagerar lite extra så att säga. Och här kommer vi fram till en till rondell. Och då ska vi se här. Det är mycket bilar i rondellen. Men kolla här. Den där bilen. Nu ska vi se. Och fast den är en Mercedes eller BMW eller sån där. Den här svarta bilen i alla fall. Han saktar in. Han kom härifrån, va? Om vi drar tillbaka lite. Ja, precis. Han saktar in. Jättebra. Alltså vilket. Det gillar vi. Och wow. Vad snurrig jag blev. Jag sitter på helskärm nämligen. Nu ska vi se här vad som hände. Vi får dra tillbaka lite här. Jo. Här. Den här ambulansen, han blinkar vänster i rondellen. Och sen ska han blinka ut antagligen. Jag hoppas att han gör det, men de här bilen, den här killen, alltså, det är också en riktig stjärna, så han saktar in och ser var ambulansen tar vägen, och det gillar vi skarpt, så det är skitbra. Om du ska se här. Den här bilen, ja, han blinkar inte in, men han kör in till sidan, jävligt bra. Han saktar in rätt så långt ifrån, eller i god tid ska jag säga. Och nu ska vi se här, nu pratar jag massa också, det ska jag göra, men kolla här. Hela den här drösen med bilar, de saktar faktiskt in. De har ju grönt, som de som ska svänga här, de har ju rött och så. Men de här, de har ju grönt och de kör, men de saktar in för att se var den här ambulansen tar vägen. Det är stor stjärna för dem. Och ska vi se vad som händer här.
Nu är det rött här. Kolla här. Kolla. Höger. Wow. Vad är det här för jäkla tokstolle då? Borde inte han ha märkt ambulansen? Jag tycker ändå det. Om man ser. Vi drar tillbaka lite till. Sådär. Här. Kolla här. Han står här. Ambulansen har blåljus och siren på sig, påslaget. Jag ser inte på skylten att han har helljusblink. Men han tänker liksom inte sådär jättemycket. Eller så hör han inte. Jag vet inte. Han är i alla fall inte uppmärksam. Han bara kör på väg och kör rätt ut. Kolla här. Kolla. Där. Bara för att han fick grönt. Vad fan är det här, gott folk, alltså? Och så bromsar han till. Och det gör ju också. Nu ska vi ska släppa den här korsningen. Men ambulansen har... Jo, fan. Kolla. Kolla på skylten här. De här skyltarna. Ambulansen har fan helljusblink. Och hur fan kan man då missa det där? Jävla paltjärna. Och här, bilen till höger. Där han stannar. Och nu närmar vi oss lite fler. Det är mycket trafik. Bilarna mötande kryper ut i vägrenen, jättebra. Han kryper ut så gott han kan. De här, han borde reagera rätt så betydligt tidigare, tycker jag. De här, de kryper ut också. Jag tycker att de skulle försöka sakta in lite. Det är inte särskilt djupt dike, det sluttar mera, ser ut som här. Så de skulle nästan kunna krypa ut helt i vägrenen. Nästan i alla fall. Men de anstränger sig efter sin förmåga, verkar det som. Men den här, vad fan är för... Ja, är inte bra. Kolla. Han ligger och fiser kvar liksom. Bilen framför honom kör ut i vägrenen. Oj, hoppsan. Kerstin, nu kastar han sig och tittar på skylten där ovanför bilen framför. Helljusblink, och hur fan missar man det? Och man ser där också. Man ser ju på skyltarna där. Jag vet inte om han skulle in där, det kanske han inte skulle. Men man ser ju här, skyltarna blinkar rätt så ordentligt. En till rondell eller korsning. En rondell. Motorcykeln. Han uppfattar någonting, det här med helljusblink också. Det är inte bara att man ska se, uppmärksamma själva fordonet så. Specifikt fordonet. Det här är bara mina egna personliga åsikter. Men jag tror inte att det... Eller så har det blivit det. Alla vägskyltar är ju reflexer i stort sett. Och när man blir... Det kanske ni har sett liksom, om ni kör med helljus och det är lite skymning så där, kanske inte helt, eller om ni råkar blinka till med helljusen, då ser ni det på varenda jävla skylt oftast. Och det och i utryckningssammanhang då borde ju alla, de som inte ser utryckningsfordonet eller hör, borde väl reagera på att det ser ut som att skyltarna blinkar. Men det är inte alla som gör det, verkar det som. Det blev en lite kort video här, men jag tycker det är väldigt viktigt. Ja, det är därför jag gör de här videorna också. Det är viktigt för oss som medtrafikanter att verkligen uppmärksamma, ha koll på trafiken. Och du blir inte överraskad om du hela tiden har koll. Spela hög musik in i stan. Så att du inte hör någonting runt omkring. Trafikmiljön runt omkring.
Jag är inte något jättefan av att spela hög musik så. Det kan du göra när du ligger på landsväg. Då är det mer okej, tycker jag. Landsväg och motorväg och sånt där. Men inte in i stan, för det händer för mycket där. Och sen har jag väldigt svårt för de som sitter med hörlurar, alltså ja, men, såna här stora on-ear hörlurar och kör bil. Visst, jag kan förstå att man har det här handsfree där om man inte kan koppla ut i bilen eller sånt där. Men det är lite som att köra med öronproppar. Trycker man in öronproppar i öronen Nej, jag vill inte höra någonting. bara för att, nej, jag tycker det är tråkigt att köra bil. Ja, men inget som dämpar ljudet för en omgivning när du kör, speciellt in i stan. Det är inte bra. Men se då i alla fall, om du nu mot all förmodan gör det, se till att du har koll på, kolla i backspeglarna, kolla i döda vinkeln, kolla. Använd fönsterna för helvete. Nu har jag tjafsat tillräckligt sådär, men jag tycker det är viktigt det här. För utryckningsfordon, de finns av en anledning och de finns där för er, gott folk. De finns där för er. Brinner det någonstans, ja då kommer brandbilen farandes. Men och då står du där ute mitt i vintern i bara ballingar och fryser för att ditt hus brinner. Ja, då vill du att brandkåren och ambulansen ska komma fram snabbt. Och polisen. Och tänk så när det dyker upp ett utryckningsfordon med blåljussirener eller ja, det kan vara din mamma, det kan vara din pappa, det kan vara mormor, morfar, farmor, farfar eller din bästa kompis eller de som du bryr dig om. Så tänk på det. Gör så gott du kan och släpp fram på ett säkert sätt och släppa förbi. Det är precis som att du svänger in och ska stanna och släppa av någon ut med vägkanten. Blinka in till vägkanten och om du behöver stanna. För det underlättar för utryckningsförarna något förskräckligt. Ja. Jag har pladdrat tillräckligt. Och kom ihåg. Hashtag nej till näthat. Jävligt viktigt. Men till nästa gång, ha det så bra. Puss och kram. Hej.